Morgon! Nu ska vi ut och titta lite. Här har vi nyckelklippet. Vi ska ta in det där. Det ska vi titta på sen. Gör man nyckel? Det här spelet höll man på med förr, vet du. Gör man nyckel hette det. Kommer du ihåg det här, Lars? Mittemellan och sen fisk, fågel mittemellan. Fisk mittemellan. Det här var spännande. Man var ju lekartagen, vet du. När man börjar fundera på världsproblemen. Nu har jag blivit tagit mig ut ur en grupp från Danmark. Jag skiter i den gruppen. Det är bara massa drägg i den gruppen. Jag skippar den gruppen. Jag kan inte vara med i grupper som... De tycker det är spam när man skickar fakta till dem. De har blivit indoktrinerat. Det är Stay Behind som är bakom. Stay Behind, vet du. De finns överallt. Vita garden, vet du. Får man akta sig för, Lars. De kommer hem och halshugger den snart. Var har vi? Här har vi. Var har vi den andra? Den här är bättre, den här. Sörte. Den här är mycket bättre. Så vi hämtar avisen. Information heter det i Danmark. Papperstidning. Men de vill inte ha information. Det liker det inte. Jag liker information. Den är digital med informationen. Informationen. Extrabladet. Jyllandsposten. Det var tider. Jag såg massa skit i de tidningarna för mig, vet. Kejsaren är naken, stod det. Kejsaren har inga kläder. Det stod det varje dag. Så funkar det. Är det så? Jo, men det är så. Nu ska använda den där kärran lite snart. Här har vi. En brun eller en. En. Så ser han brun ut. Han såg brun ut i alla fall. Och så mycket ser någon svarta längre fram här. När den sorte hanen gäller. Vi lär inte mina åsikter nämligen. Fast de lärde ut en gång i tiden på den där skolan. Då skulle man vara fälles. Men det är lyckligt inte längre. Ja, det är många som inte är med de där borgarna, vet du. Borgetslödder. Det ljuger ju bara. Det är bara lögner. Det är sant. Mycket vill de mer, säger de också. Kungahuset i Danmark och Hirohito. Nirohito. Ja, Hirohito var en av världens värsta krigsförbrytare. Men danskarna hade inga problem med sådana människor. Det var business. Business as usual. Skånvagnen kom ju hit, vet du, och larvade sig också. Det var en dansk med där och så. Han sa ju det. Business as usual, sa han. Skånvagnen i Charles. De skulle ta över produktion. Det gjorde vi också. De skulle expandera, sa Björkqvist. Eller Björklund, detta för fan hette. Från Gotland, rikemanssonen. De skulle växa, Skånvagnen. Kramo. Chef på Kramo hade sålt ett enda jävla chassi. Eller vagn han har gjort. Men det är så det går till, vet du. De hämtar dem i Lundsberg, Sigtuna, Gränna, vet du. Det gör de i Danmark med. De har ju såna här skitskolor i Danmark med. Adelsfrälse. Så ska vara... Det de ska göra det är att förtrycka arbetare. Ja, de får ju aktier i företagen. A-aktier. Det är danskt. Jävla grej. Då åt helvete med dem. Köp inte jag, alltså. Tur att man är avlad. Och det är inte viktigt. Titta, jag fick den här bytidningen. Bilqvist är väl med där då? Rasisten. Alfa Sköldling är rassan nu. Det är sjuka i huvudet. Skyller allt på invandrare. Så att de själva invandrare är med, många av dem. Och de släktforskar lite. Och fan, kommer vi därifrån? Gruvarbetare. Många av dem.
Sen är det ju så här också, vet du, runt omkring. De slickar för dem. Rocklunda är det bästa gård då. Och det är fint att tillhöra järnålders klassen där som kannibaler. De käkar ju människor, vet du. Jag vill bara inte prata om det. Det gick ju långt in på 1400-talet, vet du. Kannibalism. Nej. De var inte ätit människor. Jo du. Det var gille, vet du. Förr gillade de ju vildsvin. Lägg tamgrisar. De hade inget vildsvin, så sköt de ju bort. Vart det 6 kvar i tullgarn. Då släppte de ut dem. Nu gnäller de över att de ska bort dem med. Norge har de tagit bort dem för att de är rädda att tamgrisarna blir besmittade med afrikanska svinpesten. Då skyller man på afrikanska vildsvin, vet du. Det var så spanska sjukan under första världskriget. Det kallas för spanskan, men det kom från USA. Det var amerikansk sjukdom. Ja, mår du? Det var Yankee som tog hit den. De skulle hjälpa oss för att sluta döda varandra. Svenskar skickade massor med järn till Trubsen i Tyskland. Vi var ju tyska på den tiden nästan. Vi snackade tyska. Det var dansk jävla med då. Det stötte i Preussen. Grimanska stammar. Det är sant. Järn skickades. Sen skickades det vita garden till att döda arbetare i Finland. Generalmajor Rappi, han ligger i Höldinge. Han var över och sköt finska arbetare. De hade ju vapen här i Sverige. De skickade dem över. Och sen vita garden. Och sen ser de att vi inte var inblandade vid några krig, vet du, sen 200 år tack vare Bernadotte. Det är bara ljug så i helvete. Men de äger ju tidningarna, som sagt. Och medierna. Och Facebooken. Och Instagrammet. Och Whatsappen. Ägarstyrda medier. Så då får man den informationen som man får. Det samma i Danmark. Information. Det är väl kungen som äger. Eller AP Møller Mærsk. Eller en annan jävla skit på familj som ägde Göteborgs hamn också. Jag förstår inte varför göteborgarna säljer ut en hamn till danskar. Det ska vara göteborgarna som äger hamnar. Det var den där konflikten i Göteborgs hamn. Nej, de är ju fackföreningsfrämliga. AP Møller Mærsk, de hatar fackföreningar. Det säger allt alltså. Men nu är det den där Elon Musk-konflikten också. Det är också en konflikt. Sydafrikanen, Rhodesiern. Eller apartheid. Han har blivit berikat sig på diamanthandel, hans farsa. Och P.W. Botha. Det vill man inte skriva om, vet du, i danska tidningar. Att en despot, va, som är rik. Han fick 500 miljarder nu i arvode. Det betalar fackföreningarna, eller inte facken utan de ägarna som är med där i Elon Musk automobilverkstäder. Det finns väl i Danmark med. De finns i Danmark. Och danskarna är lika rutte som svensken alltså. Samma jävla kungahus och samma jävla skitlagar har vi. Som gäller alltså att kunna, man kan alltså i princip slå ihjäl en människa när man adelsförälder sig i Danmark fortfarande. Trähästen. Det har vi i Sverige med, trähästen. Och sen har de tagit över alla jävla föreningar alltså, som finns på nätet också. Det är bara att gå ur dem. Jag går ur dem i alla fall. Jag tänker inte vara med någonstans. Så. Det är spamskrik. Det är ingen jävla spam. Det är fakta. Information kallas det för på ren svenska. Nu kan vi det här. Hej då.